Hello people. Hello. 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 Hur mår ni? Mår jättebra. Vi mår jättebra. Har ni sett vilken fin tröja jag har idag? Ja. The sun is shining. Jag har den gamla modellen. Och det är lite grönt i bakgrunden för Harvestella. Ja. Ja, jajamän. Det är ju, vi var ju inne på Doraemon, att odla grönsaker och sådär. Och vi har ju tittat på, Square Enix har gjort ett försök. Ja, precis. Tänkte, vi gör också ett farmingspel och så slänger vi lite drakar och skit. Vad kom först i deras fall? Kom Harvest-spelet eller kom rollspelet? Vi börjar där. Ja, jag vet inte. För dig så tror jag att det var Harvest. Ja, men jag menar, när de utvecklade sa de, vi ska göra ett Harvest-spel. Harvest. Eller vi ska göra ett rollspel. Harvest. Hur gör vi det unikt? Tror du det? Nej, jag tror tvärtom. Annars, först, ja men herregud, varför döper man någonting till Harvestella? Men det jag kanske tror var jag sist. Jag tror de kom på det sen, för att det känns lite tacked on. Ja, så här, det är sekundärt. Ja. Och när man säljer ett spel som, här är ett nytt Harvest RPG, då ska man kunna liksom stå för det här. Och till viss del kan de det, men det är väldigt tunt egentligen. Ja, jag körde igenom demot då ju. Det känns som att de ville förlänga livslängden på spelet genom att sätta små stopps på vägen. Var det jag upplevde det som. Okej. Ja. Det jag reagerade på, det var ju att du sa att dygnet var så, det var så lite tid på dygnet att göra de här grejerna. Ja. Att i sin tur gör att man bara, aha. Ja, men det är ju så Harvest-spel funkar. Det är så här, vakna upp, gör dina chores, gå och lägg dig, vakna upp, gör dina chores. Ibland så kanske du vaknar upp, harvestar, säljer, går och lägger dig. Så du spelar ju väldigt mycket så här, kort dag, lite längre dag, kort dag, kort dag, kort dag, lite längre dag för att göra dina chores, eller hur? Ja, men för jag spelade demot då, det var någonting som jag tyckte att det var alldeles för kort då, var själva dygnscykeln. För du skulle liksom gå från staden till ett ställe och då bara dagen bara åts upp bara av promenaden liksom över till dit man skulle. Så det var jättestressigt, men det har de ju adresserat i alla fall till releasen. Så de har kortat ner det då, så det är ju bra. Det är fortfarande ganska korta dagar, man hinner inte med så mycket. Jag var och körde typ en dungeon och bara, oj, nu börjar tiden ta slut här. Alltså det är tid i dungeon med. Alltså dagsrytm. Ja, precis. Och man har bara några ja, man har bara några timmar aktivt. Oh alltså. My God. Och grejen är typ så här, när jag körde demot då ju typ så liksom somnade min gubbe mitt i en fight bara för min magsäck var tom. Ja. Då kom jag precis till bossen liksom. Helt plötsligt la sig typ min gubbe och bestämde sig för att sova. Och sen var jag tillbaka i mitt hus. Så man måste kanske ha ett litet annat mindset. Men det var lite jobbigt för mig, tyckte jag. Ja, det förstår jag. Från demot. Waifu-läkaren. Hon är typ... Läkaren är en så här waifu-liknande karaktär som går runt i en negligé typ. Så att det finns ju vissa så här tropes med hur de är designade och så. Hon kommer och så säger hon så här, ja, nu har jag patchat upp det och det kostar dig 200 grillas. För grilla heter pengarna här i. Man betalar med grilla. Man använder ju de här farming-delen för att få grilla så man kan köpa andra roliga saker. För det är ju där liksom grejen är. Du kan också bygga ut ditt hus lite. Du kan skaffa djur lite senare i spelet. Jag ser det väl så här att jag gillar den biten, men jag önskar att det hade varit mer fokus på den liksom. Spelar vi Harvest Moon eller spelar vi Story of Seasons eller Animal Crossing eller vad det är, där det är mycket fokus på sånt, då är det fokus på det. Här blir liksom mycket transportsträckor. Men det är ju alltså lite fighting, och jag såg ju, vi körde ju mot en bossfight här nu alldeles nyligen. Det är bra. Alltså jobbklasssystemet är typ jättebra. Man kan ju liksom byta då liksom vilken klass då, och lite olika attacker och så. Ja, men det var ju väldigt basic. Ja, det är basic. Ja. Men det verkar inte bli lite mer. Nej. Jag har spelat 6 timmar tror jag. Någonting sånt. Så att jag har bara 2 jobbklasser. Nu fick jag en tredje precis.
när jag parade ihop i ett team med Ariel, den lilla, jag ska inte säga något. Aria heter hon. Aria, mm. Ariel, Arial. Jag vet inte. Mm. Vi har också en, har du sett i demon, har du sett den här The Unicorn? Nej, det har jag inte tänkt på. Enhörningen är hur cool som helst. Mm. Han är väldigt så här pompös och ja, smått arrogant, va? Väldigt arrogant. Mm. Han är väldigt, väldigt skön. För det har lite humor och så. Ja, väldigt mycket, eller väldigt mycket. Det finns humorbitar här som man, jag satt och tog screenshots på det han sa hela tiden, för jag tyckte det var så roligt. Han är så full av himself, den där unicorn. Han är a fantastical magical beast typ. Vi pratade lite innan så här, det här med att skapa karaktär. Mm. De har ju det här gender neutral choice nu. Ja. Som var väldigt, väldigt tunt dock. Mm. Ja. De har, Square Enix har gått ut med att nu har vi gender neutral choices. Mm. Mm. För här ska ingen känna sig att de är klassade i fack. Nej, nej. Du väljer det gender neutral, men du känner dig fortfarande inplockad i de här facken. För att det är väldigt, väldigt, väldigt få customiseringsmöjligheter du har. Jag tror du får välja på, om jag kommer ihåg rätt, 8 stycken olika. Mm. Kommer jag ihåg rätt, jag valde tjej, så är det 2 olika looks med 4 olika hudfärger. Mm. Någonting sånt. Så det är väldigt, väldigt snävt. Mm. Ja, och jag valde killen och jag såg ut som en tjej. Okej. Okay. Ja. Men alltså, det här kan man ju påstå att det här är ju mer än många andra spel då. Ja, det är det ju. Ja, men det är det de har gått ut med på Twitter då, att liksom, att this is the good stuff. Ja. Ja. Jag håller nog med om att det är mer en Tetris. Det är nog säkerligen mer en Spyro. Mm. Kanske mer en Crash. Ja. Så att, ja. Men jag tänker att typ, hade man ändå bestämt sig för att göra det, så kan man ju göra lite mer. Precis. Ta Cyberpunk. Ja. Nej. Ta Skyrim. Nej. Alltså, du får väl inte välja. Du får inte välja mer än 2 andra kön där. Ja, i Cyberpunk får man väl det? Nej. Får man inte det? Nej. Nej, kanske inte. Nej. Nej. Du kan göra det, du kan rollspela. Ja, precis. Mm. Du tror att jag är tjej, men... Nej, men det är ju en bra början då. Ja. Mm. Spelet här, storymässigt, så handlar det ju om någonting som heter Seaslight. Mm. Och Seaslight är som kristaller. Vi har en kristall för sommar, vår, höst och vinter. Mm. Och de är utplacerade på olika ställen. Och så, de här styr liksom säsongerna. Mm. Och emellan varje säsong här så har vi en kort period av någonting som heter Quietus. Mm. Och Quietus är en slags säsong som är the season of death. Mm. När Quietus slår till, då måste man vara inne, för annars så andas man in damm och så dör man typ. Okay. Och det är där som det börjar, med att man vaknar upp, den där karaktären som man är. Jag valde standardnamn, så min karaktär heter Ein, eller Ein. Och man vaknar upp och har haft amnesia som i så många andra spel. Liksom. Det är trope. Ja. Ja, man har inte en aning. Nej. Och så leder det till att man ska rädda världen. Liksom. Mm. Det känns oerhört klassiskt det här. Och du var inne på en sak, Tommy, att det här, på gott och ont, så känns det här lite som ett gammalt spel. Mm. Gamla mekaniker. Ja. Nu menar vi inte gammalt, alltså, vad det här är gammalt kanske, men det känns som ett litet äldre Atlas-titel liksom. Mm. Det är typ att du måste progressa en bit in i dungeonet för att göra en short, öppna en shortcut, för att sen gå tillbaka, hämta potions och allting. Okay. Sånt. Och sen när shortcuten är uppe så kommer du längre in i dungeonet då. Så det är mycket backtracking. Ja, just det. Medan jag känner nu liksom att man vill ju bara bli klar med den och sen nästa då. Men det är mycket sånt, ja. Du hittar vissa så här checkpoints typ. Mm. Står en så här kristallgrej någonstans i en dungeon, så går du dit, där sparar du och öppnar upp den här checkpointen. Kan du teleportera därifrån också? Ja. Mm. Så då eller du kan teleportera dig till början av den banan. Mm-hmm. Och sen måste du gå till staden kanske och handla grejer och sova.
Och sen så går du tillbaks till banan, och som Tommy säger, då tar du någon shortcut som du har öppnat upp. Så det är mycket så här grindigt fram och tillbaka. Just det. Jag dog några gånger också, men samma bana kör du kanske säkert 5-6 gånger. För att låsa upp, och så, oj, klockan vart för mycket, nu måste jag gå och lägga mig liksom. Sen så jag noterade en annan grej, när du har konversationer som är väldigt sån här basic, och så har du liksom ditt svar, har du liksom dialogen mitt i rutan, två val, that's it. Ja. Det är liksom, ja. Det behövde inte vara där, men nej, men alltså, det är nog ingen branching, tror jag. Nej, det är ingen branching. Det plus att precis, det tar upp allting, och sen undrar man om det har någon betydelse. Och så är det ganska fult det där, just hur det är uppbyggt med dialogerna och det där. Ja, kanske. Old. Old, ja. Ja, old. Det är ju ett, jag skulle säga, rätta mig om jag har fel, men jag skulle säga att det här är ett Switch-spel. Ja. Det finns ju på Switch. Och vi diskuterar det här, att det känns som det är utvecklat på Switch, och sen tänkte de, vi släpper det till PC också. Ja. För det är lite så här låg poly. Det flyter fruktansvärt bra, gör det. Jag körde på Steam Deck i 60 fps. Hade jag haft mer möjligheter, vi har inte testat på vanlig skärm och låst upp alltså cappen. Men det går säkert mycket snabbare. För det flyter så bra. Men det tyder ju på att det är mycket low poly modeller. Det är ganska enkel så grafik. Enkel grafik. Sen är ju grafiken väldigt, väldigt fin. Fin estetisk. Fin estetisk. Det är fin art direction. Det är jättefina miljöer med så här lysande träd väldigt och grejer. Väldigt mycket blom och lyster. Ja, precis. Du såg exakt ju det, så, ja. Det ser fint ut. Ja, men det är ju det. Det är de här små knepen som gör att det blir liksom, okej, är det mycket färg och det är mycket blom, ja, då är det enkelt för ögonen att uppskatta den biten. Ja. Men det är ju inte tekniskt avancerat. Nej, det är exakt så som du säger faktiskt. Ja. Man blir lurad när man ser det skimret. Liksom. Ja. Ja, det blir man. Allt lullull. Men till Switch är ju det här, nu har vi inte sett det på Switch, vi har kört det på PC, men på Steam Deck. Men jag förmodar att det är, jag har sett video på Switch-versionen, jag förmodar att det är likadant. Och det ser ju fint ut. Jag tror att gillar man klassiska, som du sa Tommy, Atlus-spel. Till stor del om man gillar Square-spelen, de lite äldre, då passar det här jättebra. För det här är i mångt och mycket också en zen-upplevelse. Inte så mycket som jag hade hoppats. Jag hade velat driva min farm. Jag hade velat stoppa anfall av goblins och skit. Jag hade velat haft farmen och vara där bara, och sen så hade hoten kommit till mig. Nu är det så här, på vägen från min säng, jag kliver upp ur sängen, hoppar ur, jag springer förbi, harvestar lite, plockar lite nötter och tomater och skit, lägger en låda, skickar iväg, springer ut och liksom tar en dungeon. Så det här är liksom i förbifarten. Det är synd att vi inte får mer harvest, liksom farming. Jag tyckte det var lite klankigt också, just när man skulle hålla på och rake. Jag såg det. Det känns som bara kontrollerna bara... Jag blir stressad av det. Att det tar sån tid. När jag står där med hackan, jag bara, oh my god, kom igen liksom. Ja, exakt så känner jag mig. Men det är från demot också. Det du säger, det är, den låser faktiskt. Vi har ju alltså ett rutnät med grödor. Som vi då har en 3x3, 9 rutor. Så kan vi plantera i varje ruta, vi kan hacka i varje ruta, vi kan vattna i varje ruta och så vidare. När jag börjar hacka för att liksom plöja upp en ruta, då låser min figur i någon sekund så att det är lätt att ta nästa. Så jag kan bara dra åt sidan lite, så tar jag den och så tar jag den, istället för att det blir så här Tomb Raider-styrning, man har svårt att sikta rätt. Så att när du börjar hacka, då låser den. Så när du väl börjar göra någonting, hacka eller vattna eller plantera, då är det bara systematiskt har det låst till de här, det här rutnätet. Då. Men till exempel så här, det börjar med att du får möjlighet att, du får ett verktyg, en hacka och en vattenkans laserpinne typ. Det ser ut som ett skjutvapen, för det här är ju en
annan verklighet liksom. Ja. Det börjar med liksom de verktygen vi har. Vi planterar lite frön. Sen så måste vi ju då köra någon dungeon för att få material till att crafta en hammare. Mm. Så vi har ju crafting här också. Vi craftar vår hammare. Vi kan slå bort stenar från vår yta liksom. Mm. Och så kan vi fortsätta så här crafta och bygga ut. Och vi kommer få djur senare. Mm. Så vi kan ha boskap och sånt. Så det finns ju en farming-del här. Men jag hade jättegärna önskat att jag kunde köra bara farming-delen. Mm. Skita det andra. Alltså, hur är storyn då? Alltså, tycker du, fastnar du för den? För då hade jag så att du hade någon följeslagare där. Och du hade, ja. Eller två följeslagare, rättare sagt. Ja, fler. Ja. Då och då. Jag har precis träffat en härlig liten elva. Mm. En fairy. Som hjälper mig lite grann. Storyn, den är ju jätte full of tropes. Ja. Vi ska ju rädda världen. Ja. Vi ska ju ta reda på här varför the sea slight is acting up. Varför den här Ariel eller vad hon nu hette kommer från rymden eller framtiden. Jag ska inte säga för mycket här. I en kristallmeteorit. Det är fullt med tropes. Mm. Och det känns som... När jag kör de här, går till dungeons och grejer, så känns det så här: okej, okay, we're at it again. Mm. Det är ingen voice acting heller, va? Jag hörde då inget. Ja, någon röst finns. Elvan kom jag ihåg sa nyss, yeah! Sånt så. Yeah, let's do this! Okay. Det var en röst. All right. Men nej, det är inga voiceover repliker. Och i mellansekvenserna är väl i varje fall när du spelar det där, så var det liksom en stilla bild på polygonkaraktären, en textruta, och så väljer du dina val. Och sen när du är färdig med den. Precis, en 2D, ja. En väldigt fint ritad 2D-bild i anime manga style liksom. Ja. Det är mycket cutscenes här. För det är ju storydrivet spel. Som sagt, vissa kommer säkert uppskatta den här storyn. Det är ingenting unikt. Jag har spelat exakt såna här stories många gånger innan. Mm. Men sen känns det ju som vi sa, det känns mycket som att gå tillbaka till ett spel som är 10 år gammalt, 15 år gammalt, utan att vara dåligt. Mm. Jag känner mig ganska hemma i det här och det är väldigt trevligt liksom. Mm. Soundtracket är skrivet av Go Shina, som gjort God Eater, Code Vein bland annat. Mm. Alltså God Eater och Code Vein. Ja. Inte God Eater, Code Vein. Mm. Så det är ju en namnkunnig kompositör här. Mm. I övrigt vet jag inte vad det är för team sådär, men jag kollade upp musiken för jag tycker den är fin pianomusik. Soothing. Den passar in. Det passar in väldigt bra. Ja. Så att det här är ju, det är ingenting som var oväntat. Nej. Från Squeenix. Vi vet precis vad vi får här, skulle jag säga. Mm. Det är väl den här mixen att, att köra farming och RPG. Det låter som att de inte riktigt har träffat balansen där. Nej. Det är nog det jag skulle säga. Spelet vet inte riktigt var det vill vara. Utan att vara det är inte ett dåligt spel. Det här är ett bra spel som jag gillar. Men många av oss kommer tycka vi vill antingen ha mer av det eller mer av det. Men det här är lite av varje någonstans. Lever lite i konflikt. Ja, jag hade velat haft mer, som jag sa, jag hade velat driva min trädgård och så kommer det förbi fiender där istället för att jag gör det förbi farten. Sen är det ju det här med staminasystemet och att man inte har ätit, man tappar kraft, man somnar, vaknar upp och det är korta dagar. Ja, det där är för mig en dealbreaker alltså. Det var svårt för mig att smälta också. Men alltså, om man tänker om kanske. Ja. Så kanske det blir lättare då. Mm. Men jag har sett att det är många på Twitter som har vänt efter demot. Mm. Så det kan ju finnas en del förbättringar där då. Mm. Jag tror att de har säkert, efter kritiken med demot, så har de säkert gjort förändringar liksom. Mm. För att, jag säger igen, det är absolut inte ett dåligt spel. Det här är ett bra spel. Mm. Jag skulle definitivt
rekommendera det till folk som vill, som gillar Square-grejer och så, men ni vet exakt vad ni kommer få här, i alla fall i rollspelsbiten. Eller hur? Ja. Med strider och allting, man vet exakt vad man kommer få. Min hjärna säger så här, att det blir någonting som jag ska ha till min samling i alla fall. Ja, okej. Okay. Liksom, det är ändå compelling att köpa det då, men... Ja. Det är ju en fin... it's a nice package. Mm. Den här titeln, det är liksom en ändå en AAA-titel. Alltså, det är ändå en topplistetitel. Det är ändå en aktuell titel som kommer falla väl ut hos många samlare och sådär. Mm. Sen så är det ju intressant för att veta, vad är framtiden för det här? De kanske inte satsar vidare på det här Square Enix för att det inte säljer så bra och sådär. Då blir ju det här någonting som är lite unikt och kul att ha i sin samling. Mm. Men jag tror här har vi nog en trevlig upplevelse för många. Mm. Det ligger lite i stick och stäv med det de har gjort nu de senaste åren, tycker jag. Mm. De gör, till skillnad då från givetvis Final Fantasy och de här storsatsningarna och sånt där. Mm. Men de rollspelen de gör, de är... de funkar på mobil också. Ja, men det gör ju allt idag. Allt funkar på mobil om du kan få till kontrollmöjligheterna. Mm. Ja, men alltså jag menar, ja, det är ju det jag menar, att Square Enix gör ju de spelen som skulle kunna funka på det rent grafiskt också. Mm. Det är lite det här jag menar. Octopath Triangle Strategy, det här... Men då kan vi plocka in mycket, då kan vi ta Persona, vi kan ta Shin Megami Tensei. Det är därför jag säger att Final Fantasy hade ju inte platsat där. Nej, men de har kört sina... Det är liksom lite lättsmälta varianter av de här. Typ som den pocket-varianten av Final Fantasy 15, till lite exempel. Så. Ja, där de bara plockar bort allting som är essential. Ja. Och sen bara ger det en ganska base-produkt liksom. Mm. Sen funkar det på mobil då. Mm. Det är lite där de... Ja. Mm. Ja. Men vi diskuterade nere. Mm. Vi sa ju det att det här är bättre än God of War. Ja, det är det faktiskt. Mm. Bättre styrning, bättre combat, skulle jag säga. Ja. Lite mer fritt. Ja. Lite mer episkt. Nej, det kan man väl inte säga. Vi vet ju, det här God of War kommer bli årets spel, vare sig folk vill eller inte. Det är Game of the Year. Kanske. Punkt. Mm. Jag hoppas verkligen det blir en upset ändå. Mm. Att det inte blir det? Att det blir det. Du tror det? Ja, vi kan hoppas. Mm. Inte Stray då, men... Mm. Nej, jag hade ju hoppats på Stray, för jag gillar Stray. Oavsett, eller känns att det är färdigt där, va? Ja. Mm. Ja. Ja. Spana in Harvest Stella, det är absolut inte ett dåligt spel. Jag gillar det. Ta närmare titt på det och göra en egen bedömning. Ska jag säga själv, så gillar jag det jättemycket, för det är charmerande. Mm. Det är väldigt, väldigt charmerande. Jag tror du håller med om det. Jajamän. Mm. Men jag tror jag skriver i kommentarerna om det är någon som har spelat det här. Ja. Och kommit lite längre kanske. Mm. Jag tror Lasse Bongo spelade det här. Ja. Acer har spelat också. Ja. Mm. Får vi höra vad ni tycker? Ja, exakt. Få en liten annan take på det kanske. Mm. Till nästa gång vi ses. Ha det bra nu. Ha det bra. Hej. Hej. Hej.